Vad hittar felen då? Vad är fel? Han har glömt koppla in styrdonet till Max ES ut. Luftslangar och grejer dig. Fan. Nu är jag tillbaka med en ny video. Och i den här videon är jag faktiskt uppe i Sveg. Och vi ska byta utrampningslager på Volvo. Så jag lånar en lyft här. Och sen så ska vi byta utrampningslagret. Och den här videon är i samarbete med bakaxeldelar. Så behöver ni någonting i drivlina, koppling, bakaxlar, vad som helst, så gå in på bakaxeldelar, för där finns fan typ allt. Och sen har jag även de skickat en Torsen diff till mig, men den kommer vi montera i en annan video. Så att ni får väl hänga med idag när vi river ner lådan på det här åbäket och hoppas att det blir skillnad, för att det låter inte bra just nu. Så vi kör igång. Nu har jag tagit lös kardan, avgåssystem, växelspak, alla bultar runt lådan, slavcylindern till kopplingen. Så att nu är det bara de här två kvar och sen är det bara att ta ner den. Känner du dig stark idag, knegen? Får väl så lov. Lyfter vi ner den här. Sänka ner. Nya lager från bakaxeldelar. Och det här är det gamla. Det låter inte skitbra, men vi kan nog tänka på det här. Röd olja. Oj.
Det var långt ifrån det här hålet. Titta! Konstigt. Låter vi bråka i? Ska vi ha haft max? Så. Här har vi en skruv. Jaha, jag gör. Det är du. Fy fan. Nej, massa problem, ass. Ja, nu ska jag se. Vi hittar felen nu. Vad är det för fel? Han har glömt koppla in styrdonet och Max ES ut. Samsung router. Ja, Samsung ES ut. Ja, jag ska prova nu. Jag brukar bli lite mer fjärrfart i batteri. Ja, det ska jag. Ja. Vänta. Det var fixer. Ingen ström. Nej. Nej, inte filma nu. Nej. Det är säkerhetsbelagd, ja. Vi böter på det. Jag ska fan fixa det på mig själv. Ja, du ska fixa det. Ja, men då är det lugnt nu. Nej. Bort med... Du har inte gjort något olagligt så du inte får synas. Nej, men mitt jävla liv hemma. Va? I lägenheten. Ja, du är med i den här videon nu. Boys med typ 13 bass. Vad fan säger han? Det är bara en massa små boys. Det är sun. Ja, kör då. Han kommer en smäll här då. Är du med? Ja. Åker. Nu suger han i tanken. Vad säger du? Får han någon diesel eller? Det gör. Inte längre. Inte längre. Lukta bara startgas här fram. Kommer det någon diesel till spridaren nu då? Dra in där du. Ska du släppa den eller? Ja. Håller du i eller? Ja. Alltså jag börjar nästan fundera på om det är dieseltorsk. Luftslangar och grejer dig. Hur fan får du? Vad är det? Vad är det? Dri handbromsen. Va? Dri handbromsen. Ja. Är du med? Ja.
helvete är tomt! Det finns ju ingen labbtryck i den här gången. Va? Vad är det för jävla vacker? Fan, det är ingen labbtryck! Vad var det? Så att han drar ett tryck. Bromsar du? Han har 30 000 på för det här. Tack för oss. Glöm inte att prenumerera eller vad det heter. Likea, kommentera. Fan, det är ingen labbtryck! Nu stänger jag av när